nu sitter jag här med en vapendragare och en god vän som vi känner Herren tillsammans och är vänner. Magnus Nord, välkommen hit. Tackar, tackar. Vi tog ju sällskap hit, men ja, ändå välkommen hit. Ja, så är det. Hur, om du berättar lite om dig själv, bara kort liksom, var bor du, vad gör du, familj? Ja, men jag bor i Ölmstad utanför Jönköping. Bott där i 20 år, igår var det 20 år. Och fru, fyra barn, fyra barnbarn, snickare, älskar Jesus. Det är väl det är egentligen det viktigaste. Han har förvandlat mitt liv och det, ja, det, utan, det så hade, utan Jesus hade jag inte levt idag. Det är jag rätt övertygad om, så därför är jag oerhört tacksam. Oerhört tacksam till Jesus. Ja, vi ska komma in på det lite, för att det är ju ett någonting som har hänt i livet som gör att man är på en plats där man inte hade varit utan Jesus. För utan Jesus hade ju inte du, som du säger, du hade nog inte levt. Inte säkert. Nej, troligtvis inte. Men om du liksom backar bandet lite nu då till en yngre Magnus i tonåren. Vad fanns i huvudet då? Vad var fokuset? Nej, men ja, men fokus på, för när jag var barn och tonåring, och så var det att ha kul. Det var det som var mitt, ja, men det var kul. Jag hade bra uppväxt, bra föräldrar och alla problem egentligen. Ja, i skolan, jag hade problem att sitta still i skolan och problem att vara tyst. Jag pratade hela tiden och sådär, men inga stora bekymmer. Jag hade ganska lätt i skolan. Jag var duktig i idrott och ja, men kompisar. Jag hade egentligen inga problem. Jag hade ett väldigt bra uppväxt. Jag minns min tonårsliv som högstadiet. Jag har hört många andra säga att det var så jobbigt, men jag hade bara kul. Det var gott, roligt. Det var inget liksom tomhet eller hål, eller det var inte på det sättet. Nej. Det var fullt uppe i livet. Jag tänkte inte speciellt mycket så. Alltså jag, nej, det var ja, men det var kul. Livet i djup var roligt. Det var, jag tyckte idrott var roligt, så det var en del av det. Sen testade jag ju tyvärr droger och väldigt, väldigt tidigt. Inte för att jag var bedrövad eller livet var tufft, utan bara ren tillfällighet egentligen. Jag var inte gammal, vi var 10-11 år. Jag och en kompis som började sniffa bensin, och vi hade hört att det var roligt. Och, ja, men jag har aldrig varit rädd för att testa grejer. Jag är ju lite dum på det sättet, kan man säga. Ibland är det bra, men när man är yngre var det mycket som inte var bra. Fastnade du mycket av de här grejerna? Ja, men det var kul, och man fick ju det hände ju något i ens hjärna som gjorde att wow, det blev ju en sån känsla som ja, så jag satt fast. Det är ju svårt att säga när man är så ung, men vi fortsatte i alla fall, och sen blev det alkohol och annat och så här då. Ja, så det var ju min tonårstid egentligen. Då tänkte du ditt liv, jag ska ha kul, vi kör på här vid, vi får se lite vad som händer. Såg du dig själv som äldre, eller var liksom, nej, men jag kommer nog köra här nu några år? Ja, men det fanns en filmstjärna, var ju långt innan min tid när jag var ung, men det var en som, han hette James Dean, han sa så, lev hårt och dö ung. Det tyckte jag var häftigt. Den kör vi på. Den kör vi på. Ja, men lite det. Så jag tänkte jag kör in i kaklet. Jag vill ha roligt tills det är över på något sätt. Så att, jag trodde det var livet. Det var ju det man trodde. Jag tänkte att det är livet att ha kul. Var det någonting som hände sen som liksom skakade om livet? Eller vad fick dig och nej, var kom det, Jesus in någonstans? Men första gången Jesus kom in vet jag inte. Men när jag var 20 så gjorde jag lumpen. Och dag två på lumpen så ramlade jag ut från ett fönster. Eller, ja, det är en lång historia, men för att göra den kort så ramlade jag ut från ett fönster. Jättefull. Och jag hade inte, ja, jag var full helt enkelt. Och ramlade ut och bröt bägge benen. Och det högerbenet bröt jag på 17 ställen. Och då för att då många operationer. Och jag låg ju på sjukhuset i 3 månader. Men typ dag 2 eller 3 eller någonting så kom läkaren ner till mig och så sa han att ja, jag ser ju här att du har berättat att du idrottar mycket och så här. Och,
Och han var ju ingen pedagog direkt, utan han sa, det kommer du aldrig att göra, sa han. Nej, du vet, man är 20 år, man är inte, livet har ju knappt börjat, tyckte man. Och så sa han, det kommer du aldrig kunna göra mer, sa han. För det kommer nog bli rullstol ett år, sen blir det kryckor och sen får du nog gå med käpp resten av livet. Så jag, där föll allting ifrån mig egentligen. Det som var någonting vettigt att hålla i, det var ju party och det var ju kul, men idrotten och det var ju ändå viktigt för mig. Både, det var ju fotboll på sommaren och hockey på vintern framförallt, och jag var väldigt duktig. Vet inte om jag kunde bli proffs, men jag var ganska bra i alla fall, så att det var en stor del av livet som försvann. Ja, men det var det, och det bara raserade. Så där och då tappade jag fästet på något sätt. För då det här, det var inte kul längre. Då var det bara party som var roligt, och det blev något, ja, men det slog slint. Alltså det, när jag låg på sjukhuset så kom mina kompisar och hämtade mig och ringde till dem, så ni vill ta med sprit hit och ta med lite grejer hit och så. Så de snodde mig från sjukhuset och åkte ut på krogen, och det var helt kaos. Förvandlas ifrån det här kul till att bli döva nästan? Ja, eller lite så var det, för då tappade jag lite, fotfästet. Men jag låg på sjukhuset på månader, sen kom jag hem och vi hade ju inget handikappanpassat hem, och jag satt i rullstol och den kunde jag inte köra någon. Så jag kom inte ens ut ifrån mitt sovrum, så att den bara stod ju där. Sen var det på kvällarna, ibland kom någon kompis hem och hämtade mig, och så körde vi en sväng på utsidan, men det var ju meningslöst där. Men där och då så var det första riktiga mötet med Jesus. Jag trodde ju inte på Gud. Jag trodde på något, gjorde jag nog, men ingen, jag tyckte Gud var nej. Långt borta, ingen relation. Och frikyrkomänniskor tyckte jag var ganska lurade och lite puckade på något sätt. Jag tyckte det var fejk, och jag tyckte lite synd om stackars människor, tyckte jag på riktigt. Alltså det var ändå min inställning, det var ingen fasad. Så att därför så hade jag ju ingen längtan efter det. Men det är när jag låg i sängen en dag, mitt på dagen var detta, så plötsligt så kom det ett ljus som var så här stort ungefär ifrån hörnet på rummet, och bara puff rätt in i mitt hjärta. Så det var ingen ljusstråle som blev större så, utan den var koncentrerad i den här stor, som ett rör, men det var ändå ljus och träffade mitt hjärta. Och en grej. Ja, helt galet egentligen, och jag visste att det var Jesus. Jag visste att det var, jag kände kärlek. Och jag ropade, min mamma hon var ju hemma, fru, så att hon var ju hemma, så jag ropade, morsan kom ner, Jesus är här. Och hon bara tänkte, nu har du slått runt för han där nere. Men efter en stund så kom hon ner, men det här kanske var, jag vet inte, men det kanske var någon minut eller en och en halv, jag vet inte riktigt hur länge det var, men när hon kom ner så var det här över i alla fall. Men jag var ju helt, jag grät, jag var ju helt förkrossad över, jag har fått uppleva kärlek och Jesus varit här. Och var då som mamma då så här, och ja, men nu så förklarar jag för henne det jag har sagt nu. Och, så att, men det fanns inte en tanke hos mig att Jesus älskar mig. Jag upplevde kärlek, men inte att jag behövde ta emot honom. Men så det var egentligen bara en ren upplevelse på något sätt. En rejäl händelse som var på riktigt alltså. Men inte att jag tänkte att jag behöver bli frälst eller behöver gå till kyrkan och behöver prata med en präst eller så. Utan det var bara en häftig upplevelse. Samtidigt som jag också i och för sig ändå trodde att han finns på något sätt. Bad du någonting där innan eller kom det bara? Det bara utan kom. Utan att det bara du liksom kom, Gud visade dig någonting? Nej, det bara nej ingenting. Det absolut ingenting. Jag hade inte ens en tanke på det. Det är fantastiskt. Och jag tänkte ju att jag var ganska ensam om en sån upplevelse, men jag har ju hört nu att nu har jag varit frälst i över 30 år, och jag har ju pratat med många andra som har haft liknande upplevelser, kanske inte en sån här ljusstråle, men de har på något sätt mött Jesus i tonåren, men man har inte gjort något med det. Och det kan man ju säga, så är du med där hemma och får en sån upplevelse, gå till en kyrka och prata med en pastor eller en kristen du känner och ta tag i det med en gång, för det är för att Jesus söker dig. Han älskar dig, han vill ha tag i ditt liv. Jag gjorde ju inte det, jag väntade ju 7 år. Så vänta inte, för att vi kan missa alltihop om vi inte tar tag i det med en gång. Så bra, det går ju att missa. Alltså, det går att missa, du kan leva hela ditt liv och springa omkring och missa Jesus. Absolut. Och han står och knackar och försöker, men vi väljer.
Ja, men han kom ju till mig när jag egentligen tyckte illa om honom. Ja. Så kom han ändå och bara visade kärlek. Jag menar, 20 år, jag visste ju knappt vad kärlek var. Nej. Men jag visste att det var kärlek. Så ja, det var en väldigt märklig upplevelse. Men det var fantastiskt. Nej, det går ju att missa mindre viktiga saker. Men detta är ju det viktigaste. Verkligen. Men som sagt, det var ingen 25-åring som ramlade ner. Nej, det gjorde jag inte. Men när ramlade den där 25-åringen? Ja, men sen i och med detta då. Jag var ju sjukskriven i 5 år. För de här skadorna jag hade. Det gick ju mycket bättre än vad läkaren sa. Efter 5 år spelade jag fotboll. Även när jag fick tejpa foten, så den var ju nästan gipsad. Men jag spelar fotboll och det är lite sån jag är. Det går. Det ska gå. Jag ska minsann visa den här läkaren att jag kan spela fotboll. Det gick ju inte bra, men det gick att spela. Jag var ändå med och spelade matcher. Jag fick rätt över det. Att spela hockey gick bättre, för den satt ju foten i en skridsko, så den satt ganska stabilt. Men jag hade fruktansvärt värk, men jag bet ihop. Men det här satsandet på idrotten försvann ju. Det, så att jag, där började andra droger komma in. Det blev mer hasch framför allt det. Och lite annan skit också, men det var min huvuddrog då. Och då var det ju bara det var ju en bedövning. Vill jag ha kul fortfarande, men det var bedövning över... Ja, men det här beskedet att du kommer aldrig idrotta, du kommer kanske aldrig kunna gå, du kanske aldrig kommer kunna jobba mer som snickare. Och jag bara tänkte, vad ska jag göra då? Så att det var ju en slags bedövning. Och då så när jag var 26 år, då började jag förstå, för jag tyckte ju som många andra som håller på, så jag hade ju inga problem med drogerna. Jag kunde sluta när jag ville, det var ju bara att jag inte ville. Jag skötte ju mitt jobb och jag hade ju lägenhet, så jag låg ju inte på en parkbänk. Och det var mitt lilla skydd, om man säger då. Men jag hamnade ju och förstod att det är inte bra där, för jag kan inte sluta. Det var en kväll när jag började, jag hade ingenting hemma, hade inga droger hemma. Och började leta, jag hade ju massvis med gömställe. Och när jag hade letat en timme så tittade jag i lägenheten, där jag rivit ut varenda klädesplagg, varenda bok i bokhyllan. Så det ser ut som en bombar som gått in där. Och då förstod jag, men vad håller jag på med alltså? Då fattade jag att det är inte bra det här alltså. Då började det hända någonting, då började jag förstå. Sen tog det några veckor efter det, då började jag få ångest ordentligt och förstå att jag kan inte sluta. Och då drogade jag ännu mer egentligen. Jag bara köpte så mycket jag kunde. Jag skötte fortfarande mitt jobb. Jag kanske var hemma någon dag då och då, men... skötte ändå jobbet, för det var viktigt för mig på något vänster. Jag trodde det var ändå. Mm. Men och där en kväll så blev det fullständigt kaos i min hjärna. Jag ville inte ta mitt liv, men jag ville samtidigt sluta att leva på något sätt. Jag ville dra mörk, hopplös. Ja, men det blev verkligen en återvändsgränd när jag kände att jag kommer aldrig... Det finns ju ett uttryck att måla in sig i ett hörn, och jag kände verkligen att jag stod på tå i det hörnet. Det fanns ingen utväg. Och då tänkte jag ju på den här upplevelsen jag hade när jag var 20. Det här att Jesus kom in i mitt rum, och då tänkte jag, men tänk om Gud finns på riktigt. Att han vill något med mig. Tänk om han kan rädda mig från den här skiten som jag... Jag var ju hemma och droga själv. Jag hade ju ett väldigt märke. Jag blev destruktiv. Ville inte träffa människor. De sista året framförallt. Var aldrig ute. Jag orkade inte gå till affären. Så det var sånt mörker. Men hur som helst. Så då den kvällen när jag ändå kom fram till Gud, om du finns. Så det var en ärlig bön från mitt hjärta. Det var jag visste ju inte man skulle be. Jag minns att jag öppnade fönstret på min lägenhet, för jag tänkte, så han hör. För han är ju uppe i himlen, hade man ändå hört. Så han är ju där uppe, så jag tänkte jag öppna ifall att han inte skulle höra då. Så ropade jag egentligen, och det var en sån superärlig bön. Gud, om du finns där ute någonstans, så måste du komma ner och röra vid mig, för annars kan jag lika gärna dö. Det var min ärliga bön egentligen. Så att där var väl mitt första rop på hjälp. Det var inte det att du fick ett svar direkt, kände någonting där och då? Nej. Du ropade? Jag ropade liksom. Men det var en ärlig bön. Jag hade nog ingen tro på att han skulle svara. Jag hade ingen tro på att det skulle hända någonting egentligen. Så jag bara gjorde det. Du gjorde det? Jag gjorde det. Och det är lite intressant, för att om jag fattar rätt så är det inte rätt.
pang så upplevde du någonting då? Eller har jag fel? Nej, det var nog min önskan. Ja. Om Gud finns så kanske han skulle skriva på himlen där med stjärnor eller någonting. Mm. Hej Magnus, här är jag, välkommen eller någonting. Men det hände ju ingenting. Jag vet ju din story sen. Liksom, men det är rätt intressant ändå att vi ropar till Gud och vi kan tänka nej, men det har ju inte hänt någonting. Men han har ju hört oss. Och svaret kan komma senare. Absolut, och jag menar, absolut. Det finns ju så många, man har ju så många vittnesbörd om människor som ropar till Gud. Och där någonstans blir det någon typ av vändning. Sen om det sker direkt eller längre. Men, ja, men det händer något. Ja, men du har någonstans öppnat upp liksom. Gud hjälp mig. Ja. Ja, jag öppnar min dörr för det. Det är världens bästa bön. Gud hjälp mig. Det liksom kan vi ju skicka med dem idag. Om folk sitter hemma idag. Mår dåligt, det behöver inte må dåligt, men längtan efter Gud. Ropa till Gud, det behöver inte stå och skrika. Men från ditt hjärta liksom. Säg Gud. Du behöver inte kunna be. Bara säga Gud hjälp. Gud är inte någon krånglig religiös gubbe som säger, nu sa du fel här nu Kalle, så nu kommer jag inte. Missar du allt? Han är inte det. Nej. Utan det handlar om hjärta. Han är ute efter det. Och när vi börjar öppna vårt hjärta för Gud så är han där. Då kommer han möta oss. Jag är övertygad om. Sen om det sker direkt eller om det tar en stund, men någonstans har du öppnat honom för honom på ditt livsväg. Liksom. Att hjälp mig på min väg. Och det hade du gjort där. Och då ska vi se, vad hände med din livsväg då? Den var kolsvart innan. Den var lika kolsvart efter det egentligen. Den var lika kolsvart innan. Ja, och jag fortsatte att droga ännu mer. Jag hade egentligen ingen tanke på det. Det var ju desperat behov. Ja, men jag var ju desperat. Finns du så. Men okej, det hände inget. Så jag släppte väl det och körde vidare. Och fortsatte. Men sen skulle jag träffa en tjej. Jag hade bestämt träff med henne på ett dansställe ute på Hönö där jag bodde då. Och så som jag levde då så skulle jag aldrig till börja med komma ihåg och träffa henne. För jag har sölat bort allt mitt liv. Jag skulle aldrig hålla mig så pass nykter så jag skulle ens kunna prata med henne när jag träffade henne. För jag skulle bara ligga och dregla någonstans för jag var... Det var målet på festen. Det var att bli dyngfull, dricka till sista droppen, dra i med all skit som fanns utslagen. Det var lite det, för jag var så trött på allting egentligen. Så därför så skulle jag aldrig kunna, egentligen den träffen med henne, det skulle aldrig kunna hända egentligen. Men den kvällen lyckades jag hålla mig ganska städad faktiskt. Och träffade henne på det dansstället. Klockan 10 hade vi bestämt träff, tror jag det var. Och var nog skapligt nykter faktiskt till och med. Jag var inte nykter men var skapligt i alla fall. Jag kunde prata och kunde stå på benen. Och vi träffades där och hon följde med mig hem. Och jag var ju inte sån, jag var ju en gris egentligen mot alla tjejer och allting. Jag var ingen fin människa. Med henne var det, jag var oerhört rädd om henne. Så jag sa du får sova över det, men jag vill inte röra dig, sa jag, så du får sova i min säng, så sover jag i soffan. Och så här, det var verkligen, kände ändå att det var någonting som, och jag, då tänkte jag inte så mycket på det, men först då satt vi, om någon anledning så tog vi fram min konfirmationsbibel. Mm. Det gömde jag hasch längst bak i den ofta, men då tog vi fram ett bibelställe. Jag hittade det när Jesus gjorde vatten till vin, för det hade vi diskuterat någon gång, så jag visste vad det stod. Så du sa, kolla, ja, men så gjorde Jesus, så det är okej att dricka. Jag försökte försvara det. Men vi pratade i alla fall om Jesus. Och hon berättade att hennes föräldrar var evangelister då. Alltså att de reste runt och predikade. Och så här, och jag bara tänkte, det var mysko. Dagen efter så vaknade jag upp och hon sov i min säng. Och jag skulle in till stan och festa med en kompis tidigt på söndag morgon. Vi åkte in vid 10-11. Vi hade ett ställe som de började servera klockan 11 redan. Det var egentligen klockan 12 var lagen, men vi fick visst ett ställe där. Så jag körde henne till färjan som hon bodde på Fote. Och så åkte jag och hämtade min kompis och så åkte vi till färjan på Hönö då. Och så åkte jag in till stan och festade. Men jag kunde inte släppa henne. Jag kunde inte sluta att tänka på. Så jag ljög för min kompis och sa att jag mådde dåligt, jag behöver åka hem. Så jag åkte hem och så ringde jag henne och frågade om vi kunde träffas på måndag. Och det är henne som var inte jag egentligen. Nej. Men kan vi träffas imorgon så då? Så bjöd jag på middag hemma hos mig. Vad blev det för middag? Stekta fiskbullar på burk. Kanonmiddag, men det funkar ju.
Nej, men där och då så blev det ju, i och med att hon hade berättat om Jesus, så började jag ju tänka, wow, vad är det här? Detta var i början på oktober. Sen fyllde hon år 25 oktober. Då kom hennes föräldrar ner och var med på hennes kalas. Och jag var så nervös. Jag rökte på rätt ordentligt. Jag visste hur jag skulle röka på lagom så att inte de skulle märka något. Trodde jag i alla fall. Men då när vi var på det, då, för jag visste att de var evangelister, och Hans berättade om Jesus och vad det betydde. Och då började mitt hjärta, då började jag bli orolig på riktigt, för då tänkte jag, nu har jag bett en bön för ett par veckor sedan. Jag har träffat henne, Malin, och hon har berättat om Jesus. Några veckor senare träffade jag hennes föräldrar som är evangelister. Jag hade aldrig hört någon som har berättat för mig personligt om Jesus. Man hade... Jag hade ju varit på konfirmation och på något bröllop och så, eller man hade ju ändå hört i kyrkan lite grejer och så, men jag har aldrig varit på något möte. Men då började jag bli orolig alltså, så för då tänkte jag att han berättade att man kan gå förlorad. Han var väldigt rak, underbar var han. Han var rak så här, för lägger det till, och han klagade aldrig på att jag festade eller drogade eller rökte eller svor eller någonting. Han sa aldrig ett ont ord, och det är inte Malins mamma heller, utan de, ja, men de bara berättade om vem Jesus är, hur mycket han älskar människorna. Och då började jag förstå, jag kommer ju, om det är som han säger, kommer jag ju gå förlorad. Mm. Det var, syndanöd. Ja, jag fick en våldsam syndanöd. Och, men då började jag tänka. Då blev jag en liten filosof, för då började jag tänka, och jag har blivit en tänkare efter det, bara tänka på vad jag gör och tänker och så här. Och sen efter några veckor ytterligare, jag fortsatte att droga, så sa Malin till mig, du måste sluta nu, för att jag orkar inte detta, så, för jag var inte trevlig. Jag slog henne inte så, men jag var bara odräglig och jobbig. Och då, pang, så slutade jag, för jag kände att om inte jag slutar så dör jag. För jag kan inte vara utan Malin, jag klarar mig inte utan henne, och klarar mig inte utan henne. Då, men det var kört, kände jag, så att då slutade jag. Och detta skedet blev du liksom frälst? Nej, det blev jag inte. För detta var i början på januari. Jag träffade henne i oktober. Detta var i början på januari. Då gav hon mig ett ultimatum. Sluta nu, annars får du flytta. Ja. För vi flyttade upp ganska fort. Ja, och sen kommer liksom, när kommer själva det här? Ja, men då började jag ju tänka. Och jag tänkte så här, om jag ska, för då ville jag bli frälst. Mm. Jag ville inte gå förlorad. Jag förstod ju att det finns en himmel och det finns ett helvete. Jag ville inte till helvetet. Jag ville till himlen. Om det är ett alternativ. Och enligt mina svärföräldrar så får jag välja det själv. Det är ju det som är. Jag får bestämma själv. Jag kan bara säga ja till Jesus och jag är välkommen till himlen. Det är ju inte svårare än så. Men jag visste ju att om jag gör det kommer alla mina vänner, mina gamla vänner, de kommer tycka att jag är helt puckad. Precis som jag hade tyckt om dem också. Så, att jag beräknade priset väldigt väl. Och tänkte, ska jag göra detta eller inte? Då jag får vara beredd. Jag kommer bli ett villebråd. Jag kommer bli jagad. Jag kommer att bli illa omtyckt. Jag kommer förlora mina vänner. Men jag, på något sätt så kände jag ändå att det, för det dunka, och jag ringde till mina, framförallt till min svärfar då, eller blivande svärfar var jag då, och frågade så mycket. Jag hade funderingar, jag började läsa Bibeln och fråga så. Jag var ju aldrig på några möten, men jag frågade massvis med grejer. Var det där någonstans han kom till liksom, inför honom typ, eller någon frälsningsögonblick? Ja, men han var en oerhört bra evangelist. Han var så kärleksfull och berättade bara. Han berättade evangeliet, så här säger Bibeln. Han klagade aldrig på hur jag levde. Han nämnde inte hur jag levde. Var evangeliet rätt? Evangeliet rätt av, och det drabbade mig. Så han behövde inte tala om att jag levde fel, det fattade jag för länge sedan. Så att, men då var det en kväll, då, så min svärmor skickade lite kassettband och säger till mig, och på den tiden fanns det något som hette kassettband. Som jag satte på i min bandspelare, det var kristen musik och så här, och lite häften, och framförallt ett häfte där det stod, om du vill bli frälst, be den här bönen. Och jag ville ju bli det. Så jag bad den här bönen i smyg, för jag ville inte visa Malin det. Nej, det är klart. Men jag testade den här bönen, och så låg jag där och väntade, och det hände inget. Och jag gjorde det kanske det i 2 veckors tid varje kväll. Och till slut blev jag jättesur. Jag sa till Malin, ja det ser du, så det funkar inte. Och hon förstod ingenting. Vadå, vad är det som inte funkar? Ja, jag är med Jesus, han funkar ju. Han frälser mig inte, sa jag. Och då frälser det, sa hon. För hon visste inte att jag ligger och bett under täcket här och gömt mig. Ja, och så pratade hon, men du kanske får ringa någon och be om hjälp, sa hon. Och du kanske får... Och då hade jag en kompis som var snickare på Fotö där då. Vi bodde på Fotö då.
Så jag ringde till han en tisdagkväll vid 9-10 och tänkte han kommer väl inte nu, fattar du vad jag sa, han ska ju gå och lägga sig. Jo, men jag tror nog att om du ringer och säger att du vill bli frälst så tror jag att han kommer. Så jag ringde han och sa det, hej det är Magnus, jag vill bli frälst, kan du komma? Jag kommer direkt, sa. Sen blev det frälsning där. Den kvällen, eller? Blev jag frälst. Där blev det frälst. Ja, då blev och då frälst. Blev det liksom den här. Då blev det ganska stort. Det som var det mäktigaste för mig, det var att jag slutade svära. Ja. Totalt, ingen behövde påminna mig. Det kan hända att det kom någon svordom när jag blev arg, men jag talar ju ganska illa egentligen. Men där kände du efter ögonblicket var frälst, och när du var ute så kände du att wow, jag är på nytt född. Ja, jag såg saker på ett annat sätt, och vi bodde ju så vi hade utsikt över Vinga till exempel, vet du, och jag kom ihåg en kväll, jag rökte fortfarande och satt och rökte där på trappan, men så tittade jag ut över Vinga och solen gick ner där borta mellan två berg där, vet du. Havet var helt spegelblankt, titta ner över hamnen där på gamla hamnen på Fotövet, det var ju helt, och bara så wow, tänkte det här är ju grymt alltså. Så jag sa till mig, kom och kolla Malin, sa jag då, så kom hon och nej, hon hade ju sett detta varje dag, men jag brukar säga, för mig var det som att mitt liv gick från svartvitt till färg på något sätt, och jag såg det, jag hade ju sett det varje dag, men jag hade inte sett det på något sätt ändå, inte på riktigt. Så det var häftigt. Nej, det är fantastiskt, Magnus. Det är verkligen frälsning är grejen. Alltså. Så kan man ju säga. Jesus är grejen. Nu ska vi få höra dig predika. För kunna Guds ord. Så blir väldigt spännande. Ja, som sagt, jag heter Magnus Nord. Och jag ska tala lite här ikväll om att Jesus känner dig vid namn. Han vet vem du är. Precis likadant som jag berättade i mitt vittnesbörd. Så söker Jesus alla människor. Han sökte mig när jag låg i min säng med två brutna ben. Så kom han och mötte mig. Han sökte mig. Han ville tala med mig. Och han känner oss vid namn. Och det står i Johannes 10:3 så här. Att han ropar på sina får. Och han nämner dem vid namn. Så Herre, vi tackar dig för att du vill välsigna oss den här kvällen, Herre. Jag tackar dig för att du vill öppna ögonen på en del människor. Att du vill öppna öronen på en del människor. Så att de hör och ser, Herre, vad du vill med deras liv, Herre. Jag ber att de ska öppna sina hjärtan och ta emot dig, Herre, i sina liv, Herre, och få sina liv förvandlade av dig, Jesus Kristus. Så tack att du känner vår enda en av de som tittar och lyssnar här ikväll, Herre. Du känner varenda en vid namn, Herre. Jag prisar dig för din välsignelse över oss, var och en, Herre. I Jesu dyra namn vi ber. Amen. Och så är det i hur vi än har det, vad vi än har gjort. Om vi har tappat våran tro, om vi tvivlar på Gud eller om vi känner Gud men vi kanske förnekar honom. Eller vad det än är i våra liv, vi kanske har missförstått honom och vi kanske har tappat bort Jesus fullständigt i våra liv. Så spelar det ingen roll, för Jesus vet vem du är, han vet hur du har det och han kommer alltid banka och knacka på din dörr och säga välkommen hem till mig igen, välkommen hem till mig igen. Och vi ska titta på några människor i Bibeln här som har upplevt olika saker med Jesus. Men de har varit långt borta en del. Och de har gjort dumma saker en del. Men Jesus har varit där och vill att hjälpa dem. Och likadant vill han göra med dig. Han vill hjälpa dig. Han vill dra dig till sig. Likadant som han ville göra med mig. För mig tog det ju 7 år innan 25-öringar ramlade ner. Och jag hoppas och önskar och ber att du som tittar och lyssnar på det här. Om du inte har tagit emot Jesus i ditt liv. Så bjud in honom. Vänta inte 7 år. Utan gå till en pastor. Gå till en kristen vän. Tala med någon som tror på Jesus. Och säg att du är sökt av honom. Säg att du vill ha tag i honom. För han älskar dig. Och han känner dig vid namn. Och det är så här att ibland kan man tänka att bara jag lär mig allt i den här boken, bara jag vet allting så löser sig allting. Men det är inte läran som förvandlar oss, det är inte den här boken som förvandlar oss. Kunskapen kan till och med förstöra oss, utan det som förvandlar oss, det är Jesus Kristus.
Det är gott att veta allt som står i Bibeln. Det är gott att kunna allt som står där. Men det finns människor som kan Bibeln utan och innan, men ändå inte tagit emot Jesus som sin Herre och frälsare. Så därför så är det inte kunskapen som betyder någonting, utan det är närheten till Jesus. Det är det där mötet med Jesus som kan förvandla ditt liv. Det är det där mötet när du säger: Jesus, jag vill ha in dig i mitt liv. För första gången eller 101:a gången. Jag har tvivlat, men jag vill komma närmare dig igen. Jag har tappat tron, men jag vill komma närmare dig. Jag har lämnat kyrkan för ett par år sedan, men jag vill komma närmare dig igen. Så att det spelar ingen roll hur du har det, men det är inte kunskapen. Vi kan aldrig läsa oss till och bli frälsta, utan vi behöver det här mötet med Jesus. Och som sagt, jag ska ta några personer, och det står i Johannes 20 om Maria Magdalena. Och det står så här att hon kom till graven när Jesus hade dött och han hade blivit begraven. Hon kom dit och hon grät. Hon längtade så efter den frälsaren som hon hade mött. Och hon hade blivit befriad från 7 onda andar. Så hon hade en väldig kärlek till Jesus, för hon visste vad han hade gjort i hennes liv. Det var inte läran om honom, det var inte kunskapen om honom som gjorde att hon gick till graven. Det var för att hon längtade så efter Jesus. Och när hon mötte honom så märkte hon inte med en gång att det var han. Men när han talade med henne, så kände hon ändå att det är ju Jesus, det är ju min mästare. Och hon sa så här när hon hörde att det var Jesus som talade med henne, när hon kände igen rösten på den som hade befriat henne från de här onda andarna. När hon hörde tonen och kärleken i hans röst, så sa hon: mästare, det är ju du. Mästare, det är ju du. Och kanske är det så att du har det så i ditt liv också, att du längtar så efter Jesus. Och du har upplevt Jesus tidigare i ditt liv. Du kanske har blivit befriad eller helad, eller du kanske har blivit frälst. Men du känner som att Jesus har kommit bort ifrån dig och du längtar efter honom. Men då är han där och vill ropa på dig, och han kallar på dig vid namn, och han kallade på Maria Magdalena. Så det är så viktigt. Och sen har vi synderskan som det står om i Lukas 7. Hon som hade många synder. Hon kom hem till Simons hus, till en farisé. Och det var nog många skriftlärda och kyrkfolk där inne. Och alla i den här staden visste om vem den här synderskan var. Men ändå ville hon gå dit och möta Jesus. Den som hade förvandlat hennes liv. Och jag tror säkert att hon hånades när hon gick in där. De började prata med varandra, kyrkfolket där och de fariseerna, de började prata: nu kommer hon, vad ska hon här att göra? Vad har hon här att göra? Det är bättre hon lämnar. Hon är en syndare, vi vill inte ha med henne att göra. Vad ska hon göra hos Jesus? Men Jesus hade förvandlat hennes liv. Så hon ville vara nära Jesus. Så hon smorde honom med olja. Hon grät och hon kysste hans fötter. För hon hade sån kärlek till Jesus. På grund av att hon hade fått så mycket förlåtet. Hon sa inte så mycket enligt vad Bibeln står, enligt vad det står i Bibeln. Men jag tror att även om inte hon sa ett enda ord där, så tror jag att alla hennes tårar talade mer än många ord. Så alla som satt där omkring dem förstod. Och Jesus, han sa ju till dem: ni förstår inte det här. Hon älskar mig, hon gråter, hon kysser mina fötter, hon torkar tårarna med sitt hår. Hon hade fått så mycket förlåtet, därför älskade hon Jesus så oerhört mycket. Och kanske du är en sån också som har fått mycket förlåtet och du älskar Jesus, men du gråter när du möter honom. Och du gråter, och han känner dig där du sitter och gråter. Han vet vem du är och han kallar dig vid namn. Han känner dig utan och innan, han vet hur du har det. Och även om vi kanske kommer in i djupaste tvivel, för det gör en del av oss ibland. Jag har gjort det själv. Man hamnar i tvivel och vi vet inte riktigt var vi ska ta vägen. Men det spelar ingen roll. Jesus är där med sin kärlek i alla fall. Och visst, vi har ju Thomas, en av lärjungarna som kallas Thomas tvivlaren. Han hörde ju sina vänner berätta att Jesus har varit här. Jesus har varit här och han har visat sig för oss. Men han tvivlade, för han kunde inte tro på deras berättelser.
Och då kan man tycka, vad då kan du inte tro på det vi säger? Vad är du för människa egentligen? Men du vet, Jesu kärlek övergår allt sånt. Så om du är en tvivlare som Thomas och känner, finns du Jesus? Jag vet inte om jag vågar tro på dig. Eller jag vet inte om jag vågar tro på det som mina vänner har berättat om dig. Då är Jesus så underbart god, så precis som han gjorde med Thomas, så kom han. För Thomas sa, jag kan inte tro förrän jag har fått se hålet i hans händer och såret i hans sida. Och då kommer Jesus och så ställer han sig för Thomas och så säger han så här, känn på mitt hål i handen, känn på mitt sår i sidan. Och då förstod Thomas Jesus kärlek och så sa han, min Herre och min Gud. Jesus är så god, så även om du är som Thomas tvivlaren, så kom, känner han dig vid namn och han vill möta med dig. Vem du än är så vill han möta dig. Han känner din tvivel, men han har inga bekymmer för det. Han kommer att visa sig för dig om du bara ropar efter honom. Och även om vi är själviska och vi förnekar att vi känner Jesus och vi kanske gör det om människofruktan. Vi är rädda för vad människor ska säga på vårt jobb eller i skolan eller i vår vardag, i fotbollsklubben eller vad det är. Så vågar inte vi bekänna att vi känner Jesus, precis som Petrus gjorde. Och det står i Johannes 21, så står det här, Johannes 21, 15-17, så står det så här. När de hade ätit så sa Jesus till Simon Petrus. Och det var det här, jag kan berätta att det var när Jesus hade uppstått, så kom han och mötte lärjungarna vid en strand där. Och då satt de och skulle säga, och hade ätit. Och då står det så här. När de hade ätit så sa Jesus till Simon Petrus. Simon, Johannes son, älskar du mig mer än de andra? Och han svarade, ja Herre, du vet att jag har dig kär. Och det är så här att när Jesus korsfästes, så Petrus som vi läser om här, han var en sån här kille som, ja men du vet Jesus, om alla de andra sviker dig, jag kommer aldrig att svika dig. Jag kommer alltid stå vid din sida. Jag kommer att beskydda dig in i döden. Han var en sån där som tänkte, jag löser det här, inga problem. Men när Jesus dog och människor började prata med Petrus och sa, men du är en av lärjungarna, du är ju en av dem. Du måste ju varit med Jesus. Nej, jag känner inte den mannen. Jag har ingen aning vem det är. Och han förnekade Jesus tre gånger. Han förnekade Jesus tre gånger. Och det är därför som Jesus också frågar Petrus på den här stranden, älskar du mig? Och vi ska fortsätta att läsa, för det här är ju efter den händelsen. Och han svarade, ja Herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, för mina lamm på bete. Och för andra gången frågade han, Simon, Johannes son, älskar du mig? Han svarade, ja Herre, du vet att jag har dig kär. Och Jesus sa till honom, var då en herde för mina får? För tredje gången så frågade han Simon, Johannes son, har du mig kär? Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade, har du mig kär? Och han svarade, Herre, du vet ju allt. Du vet att jag har dig kär. Då sa Jesus, för då mina får på bete. Och Jesus är så fin, trots att Petrus hade stått där och varit så tuff, trots att han hade sagt att jag kommer aldrig att svika dig Jesus, så visste Jesus att Petrus klarar inte det här. Han kommer att förneka mig, han kommer att säga nej. Och då kan vi tänka, för i världen hade vi blivit utstötta. I världen hade vi sagt, du är ingen vän till mig. Gå härifrån, jag vill inte ha med dig att göra. Men sån är inte Jesus. Så även om du har förnekat Jesus, även om du inte vågar bekänna honom, så är Jesus där ändå. Och han känner dig vid namn. Han vet vem du är. Och han vet hur du har det. Och han kallar på dig igen. Och han säger inte, gå ifrån mig. Utan han säger likadant som han sa till Petrus, älskar du mig? För det är det han är intresserad av, om du älskar honom av hela ditt hjärta. Älskar du mig? Och när Jesus hade sagt till Petrus, så sa han, Herre, du vet att jag har dig kär. Och kanske är det så att du har en personlig erfarenhet av Jesus Kristus. Kanske har du mött honom någon gång.
Och ett sant lärjungaskap, att följa Jesus, det betyder inte, som jag sa från början, att du kan den här boken utan till. Att du har läst den 100 gånger. Det betyder att du har en relation med Jesus. Jag hade inte läst jättemånga verser i Bibeln när jag blev frälst. Men när jag sa att jag vill bli frälst, förvandla mitt liv, kom in i mitt hjärta Jesus, då kom han in och förvandlade mitt liv. Och så började han arbeta med mig. Han började forma om mig. Han började göra som en krukmakare gör. Han började om och så började han forma mig till den han ville att jag skulle vara. Och den jag själv ville vara. För Jesus är så god så att han formar oss till det bästa av Magnus som finns. Han formar dig till det bästa dig som finns. Och det goda är att han nämner dig vid namn. Han känner dig. Han vet vad du heter. Han vet var du bor. Och han vet inte det för att sätta dit dig. Han vet det för att han älskar dig. Och han söker dig. Han söker dig som han sökte Maria Magdala. Han söker dig som han sökte synderskan i Simons hus. Han söker dig som han sökte Thomas, tvivlaren. Och han söker dig som han sökte Petrus. Så det spelar ingen roll om du är en tvivlare. Det spelar ingen roll om du är en syndare. Det spelar ingen roll om du har tappat bort Jesus. Det spelar ingen roll om du har förnekat honom. Ikväll så säger Jesus, och han nämner dig vid namn som tittar och lyssnar på det här nu ikväll. Han nämner dig vid namn och han säger, älskar du mig? För jag vill bara tala om för dig, jag älskar dig. Jesus älskar dig av hela sitt hjärta. Av hela sitt hjärta. Maria från Magdala sa, min mästare. Synderskan sa ingenting, men hennes tårar talade mer än några ord. Thomas tvivlaren sa, min herre och min Gud. Petrus han sa, herre du vet att jag har dig kär. Herre du vet att jag har dig kär. Så vem du än är, hur du än har det i ditt liv, om du har varit med i kyrkan i hela ditt liv, om du har varit frälst i 35 eller 40 år, eller om du blivit frälst igår, eller om du inte är frälst, så kom ihåg att Jesus, han känner dig vid namn. Han vet vem du är, han vet hur du har det, och han vill möta med dig. Han vill möta med dig och han älskar dig. Det står i Johannes 3:16 så här och 17. Att ty så älskade Gud världen att han sände sin enfödde son till att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud sände inte Jesus hit för att döma världen utan för att rädda världen. Så kom ihåg det min vän, att Jesus känner dig vid namn och han kom hit för att rädda dig från att gå evigt förlorad. Så vem du än är, tvivlare, förnekare, syndare, vem du än är, så ropa Jesus ditt namn nu här ikväll. Kom till mig för jag älskar dig. Amen. Herre, vi tackar dig för din underbara kärlek, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du är så god, Herre. Tack att du känner varenda människa på vår jord, Herre. Det står till och med i ditt ord att du har räknat hårstråna på våra huvuden, Herre. På varenda en. Du är så stor så att vi kan inte förstå det, Herre. Vi kan inte räkna ut hur mäktig du är, Herre. Men vi tackar dig, Herre, för att trots att du är så mäktig och stor så känner du varenda en av oss vid namn. Och inte nog att du känner oss vid namn, du nämner våra namn. Så tack Fader i himlen att det finns människor där ute som behöver dig ikväll, Herre. Och jag tackar dig för att du vill möta dem, Herre. Det är både frälsning, Herre, helande, upprättelse och befrielse, Herre. Tack Herre att det finns hälsa och läkedom i dina dyrbara sår, Herre. Tack att du kan genom ordet, Herre, så kan du genom predikan, Herre, genom det som har hänt här ikväll, så kan du hela de sjuka, Herre. Du kan säga ett ord så får demonerna fly, Herre. Vi bara prisar dig för det, men framförallt, Herre, så kan du frälsa människor här. Och tack Fader i himlen att du inte har kommit hit för att döma oss utan för att rädda oss, Herre. Och tack för att du känner oss var och en vid namn. Vi prisar dig för det och tackar dig i Jesu dyra underbara namn. Amen. Amen.